Vi ska lösa ekvationerna nu. Vi har A, B, C och D. Den här uppgiften ska titta. Kom ihåg är att vårt mål är vi har bara x ensam. Det är det. X är lika med, det är vårt mål. Okej? Så det betyder att den här plus 12 här, och därmed 12 här, vill jag inte ha. Vad ni kan göra, ni ska göra den till 0. Så vi har x är därmed 12, subtraherar med 12, det är ju 0. Men allting som du gör till höger led, du måste göra också till vänster led. Så har du 54, subtraherar med 12. Många elever tycker att de kan prova sig fram, men det är bra om ni följer algoritmen eller steg hur man löser en ekvation. Så även när ekvationen är väldigt komplicerad så det är inte så svårt sen. Okay. Det betyder att den här är 0 nu, så vi har x är lika med 54 subtraherat med 12. Vad blir det då? 42. Okej. Nu ska vi titta om det är sant. Vi ska prova den. Prövning. Vi gör prövning. Så har vi 42 adderat med 12. Lika med 54. Det vet vi redan. Att det är sant. Okej. Så x är lika med 42. Vi tar det nästa. Vi har y minus 16 är lika med 18. Vi vill inte ha negativ 16 där, så vi ska göra den till 0 också. Så y subtraherar med 16, adderar med 16 istället. Och vi gör också likadant till andra sidan. Okej. Då så, då har vi 0 redan, så har vi y lika med 34. Vi gör om, ja. Vi tittar om det är rätt. Vi har 34 subtraherat med 16 är lika med 18. Det vet vi redan att det är sant. Okej, så om du räknar den då får du 18. Nästa då, vi har 31 är lika med 10 subtraherat med 17. Så om vi befriar 10 så har vi här 31 där då. Så vi har 10 subtraherat med 17 plus 17. Vi vill inte ha 17 där, negativ 17, så vi adderar med 17, så det är 0. Om det är jättesvårt för er att räkna att t är på höger led, så ni kan byta platsen. Det är inget fel att göra det. Ni kan göra på det här sättet. Därför några elever tycker att det är svårt att variabeln är på höger led. Men det går bra också att göra det. Byta platsen som jag har gjort här. Vi ska göra det här sen, men vi fortsätter här. T är lika med, då blir det 48. Här ska vi se. Så om vi adderar båda led med 17 här, med 17, så har vi, den är 0, så T är lika med 48. Vi ska göra en prövning om det är sant. Så har vi 48 subtraherat med 17 är lika med 31. Då är det sant. 31 där. Okej, det nästa här nu, som jag har sagt innan, vi ska göra så att det blir variabeln är på vänster led, så är där med 15 är lika med 98. Så om vi skulle få bort 15 där, så är där med 15 är lika med 98. Så subtraherar vi båda led med 15. Då så. Så är lika med 83. Vi ska prövning, göra en prövning. 98 är lika med 83, addera med 15. Då är det 98.